favoriten. Ja, Highest Glory med Stig, och som ju har visat att det här är en riktig sort. Som det kan vara så att den här Highest Glory får vi se i de allra finaste loppen nästa år. Kanske till och med i Elitloppet. Det handlar om en silverdivisionsfinal det här, med 150 000 kronor till vinnaren. Nummer 10, Sessan Starlet, startar inte. 11 hästar återstår. Startbilen släpper, fältet där, och nu är vi igång. Starten har gått till den första avdelningen och Highest Glory är bra igenom från start, tycker jag. Great Broad ut i banan, utmanar om ledningen. Där invändigt har vi nummer 2, Color Star, som galopperar. Galopp för Color Star. Kan han ställa till något bry för favoriten Highest Glory? Color Star är ingen lätt här, men Highest Glory igenom kommer att hamna utvändigt om Great Broad. För inte är det väl så, Uno, att Lars Gedvinsson, gulklädd kusk, kläpper nu, va? Det kan jag inte tänka mig. Och nu går Stig och ner i rygg. Det här är väldigt spännande, för nu ligger storfavoriten och kan bli inpackad här. Ja, vi hade en tuff öppning på 1.12 på Great Broad, som nu har Highest Glory snett utvänt. Så får då Stig och Johansson hjälp, för där kommer norrmannen, sjuk galant Pedro med Steinar Hammarsborg i sulken, och glider fram utvändigt om ledaren. Och därmed får dagens mest sträckade V75-häst Highest Glory en perfekt löpning, andra par utvändigt. Nu blir han svårslagen, nu. Ja, Highest Glory och Stig och Bo är inte ligga kvar. De gick in en stund, men direkt det kom någon, så gick de ut igen. Och nu får vi se, det här blir spännande. 1200 meter från mål hade vi då attack bakifrån från Rapid H. Upp till första varvet där, trycker om i klocka 1.15. Då förbättras Stig och Johansson sin position. Ville inte riskera någonting när Rapid H kom tuffande bakifrån. Varvet från mål, då har vi 5 Great Brother med gudklädde Lars Gedvinsson före dunderfavoriten 3 Highest Glory. Det är sällan man ser Stig och köra så här aktivt med en häst. Det tyder på att där galopperar Rapid H. Han kör väldigt aktivt, han vet vad han har i den. Han är mycket intresserad av att vinna det här. 700 meter kvar, hästarna ute på sista långsidan. 5 Great Broad, en knapp 10-oddsare, tredje hans favorit på förhandsträcken. Leder där fram och ser bra ut i ryggen på ledaren. Hittar vi nummer 4, Idol Broad, Erik Berglöf. Utan på ledaren så tassar då favoriten Highest Glory, som jag tycker förstås har lite bry just nu. På gång i spåren också nummer 6, Green Neville. Där smyger också nummer 11, Ville Back fram. Så ser det ut in i sista kurvan, där jag tycker att favoriten just nu har problem, Uno. Såg så ut förra gången också när Highest Glory var i sista kurvan, men sen bjöd han till ordentligt på upplopp. Här kan det bli en riktig skräll, för att Rinevel nummer 6 är en 30-oddsare som nu är på gång ut i spåren. Upploppsklockan har ringt. Här kommer Great Brode med stora kliv. Nummer 4, Idol Brode, får luckan in på upploppet, och Erik Berglund lyfter ut sin häst. Det är 5 Great Brode eller 4 Idol Brode. Favoriten är borta. Det ser ut att gå till Halmstad här i första avdelningen. Ja då, Great Brode börjar med en överraskning här. Det här är en riktigt rejäl rensare. Strykningen på 11, TV Egoist, intressant, för den var mycket betrodd på förhand. För er som nu har streck för den, så går in istället i turordning nummer 9, Net Thunder, nummer 1, Self Martin, och nummer 8, Bosse Novak. 3 av dem mera betrodda. Men den här hästen är favorit. 2 Quicksilver Gelg, som är intressant ur mer än en synvinkel, Uno. Ja, den här ägs ju av Leif Loket Olsson nere i Göteborg. Jag gissar att han sitter hemma och tittar nu och är väldigt spänd på vad som kommer att hända. Den här Quicksilver Gale har ju varit slagen på menos på målfoto i ett V75-lopp tidigare. Startkommandorna var igång och de är iväg. Det är galopp från start för nummer 4, Lina Bowler. Galopp också för Web Connection. Övriga 8 hästar iväg felfritt från start, och inte oväntat så tog nummer 1, Self Martin, hand om ledningen. Får i sin rygg nummer 8, Bosse Novak, och sen sitter där också nummer 7, Another Storm. Där får då 2 Quicksilver Gelg Logets häst positionsproblem. Nu måste Peter Untersteiner, röd och vit kusk, välja. Ska han ge sig framåt i andra spår och riskera att få gå hela loppet utan rygg, eller hur ska han göra? Ja, senast när han var slagen med nos i V75 så fick han ju gå i dödens hela vägen, och då slog han, blev han slagen av Pay Me Delvin. Men vi får se vad som händer idag. Det här är ju, det är få hästar som trivs i den här positionen utan på ledaren. Vi har en öppning första 500 meterna på 1.19, och då är det faktiskt Toto-favorit nummer 1, Self Martin, andrahandsfavoriten på förhandsträcken, som leder.
Allra längst bak sitter Erik Adelsson, blåklädd kusk med Torvinis Gerts Erik, som är en av dem som kan eventuellt snuva Helen Johansson på den där 12:e platsen i V75 med mästaren. Men här har jag svårt att tro det, att han ska gå runda från sista häst. Första attacken kommer istället från tre Mr. Segerhov, rödvit kusk Patrik Olsson. Full fart ut på långsidan då med ett Self Martin och Lukets Quicksilver Gel där framme. I ryggen på ledaren fortfarande 8 Bosse Novak tillsammans med 9 Net Thunder. Så hänger 3 Mr. Segerhov i tredje spår. I ryggen på Mr. Segerhov där smyger också 12 Iris Gerzi. Kjell Svensson, gul och svart kusk, ser ut av kontroll på det just nu. Hästarna på väg in mot upploppet, har mindre än 300 meter kvar hem. Upploppsklockan ringer, här kommer de. Self Martin har greppet just nu. Quicksilver Gelje tappar utan på ledaren och närmar sig lite, va? Mr. Segerhov försöker också, men Self Martin har greppet, så kommer Lokets häst med en sista fråga. Det är nummer 1 Self Martin eller 2 Quicksilver Gelje. Self Martin har greppet kort för mål och han fixar det. Nummer 1 Self Martin ska vara svaret på frågan i den andra V75-avdelningen. Karsk kanske i spetsen och nummer 10 Rival Damker. Det är ju två riktigt bra femåringar som vi kanske får se i stora sammanhang nästa år. Det är ett lopp som går över samma distans som de andra finalerna, 2140 meter. Startbil som ni ser, 10 hästar med och de är iväg. Startbilen släpper fältet och här kommer att bli strid om positionerna där katapulten Excellence X naturligtvis är snabbast första biten och når innerspåret innan kurvan för ett Rambrico. Favoriten 7 Baron Karsk sitter i fjärde spår runt kurvan. Här måste Stig och Johansson välja. Han har inte mycket att välja på, han måste gå framåt, va? Ja, han sitter och avvaktar där och ser om han kommer ner, men han kommer inte ner. Det verkar bli ett tredje spår som tvingar honom framåt, eller också måste han backa ner sist. Tuff öppning här med Excellence 6 nummer 3 i ledningen, kommer upp till 500 meter där. Jag har en 11. Tuff där, tempo där framme. Ja, där fick sig Excellence 6 en riktig tryckare för, men svarade givetvis upp. Excellence 6 vill ju ha spetsen, gör sina bästa lopp i spetsen. Men nu avgörs det därför att när väl Inherit Me nummer 4 gav sig, så kommer då Baron Karsk, favoriten, fram till ledaren. Och nu tror inte jag att Thomas Urberg har några som helst funderingar på att släppa till Baron Karsk. Det kanske han hade haft om favoriten kommit tidigare. Vi tittar efter annans favoriten Rival Damkar och hittar honom precis när Lennart Forsgren lyfter ut honom i banan och börjar sitt angrepp. Här kommer annans favoriten Rival Damkar, Lennart Forsgren. Mycket intressant att Forsgren väljer att gå så pass tidigt med Rival Damkar. Men han hade för långt fram senast och han kanske vill vara med där framme nu när det börjar dra ihop sig. Det är för öppning första varvet på 1.15. Nästan har då bara 900 meter kvar hem. Nummer 2 Excellence 6. En 17-åtsare, 9 år gammal, drar på det framme. Har utvändigt nummer 7 Baron Karsk med Stig och Johansson. I tredje spår hänger då nummer 10 Rival Damkar. Så lyfter också Robert Berg ut en annan av gamlingarna, nummer 1 Rambrico. Men Rival Damkar är stark där ute. Lennart Forsgren, han sätter ordentlig fart på långsidan. Nu är det tuff körning där borta. Rival Damkar tycker jag redan är på väg att koppla greppet om Baron Karsk. Han är på väg in i kurvan och då kommer han först. Det var lite överraskande. Ja, vad mycket spännande. Ska det här verkligen hålla ända in i mål? Dansken Rival Damkar rycker ifrån dem i kurvan här. En dryg treåtare, han sticker ifrån dem med flera längder. Har du sett, Gunnar? Han har när det är bara 300 meter kvar pulveriserat fältet. Visserligen försöker de ut i banan, men Rival Damkar kommer ensam in mot upploppet. Lennart Forsgren måste hålla igång honom för att han är trött och han är ensam framförallt. Här kommer hästar ut i banan, men han får för långt fram. Rival Damkar har greppet just nu. En femåring kommer att vinna detta. Visserligen försöker Lady Snack långt ut i banan. Rival Damkar sträcker på sig och kommer för sent. Det blir dansk seger. Seger för nummer 10, Rival Damkar. Lennart Forsgren, Tommy Strandqvist. Rival Damkar blev helt ensam där framme. Lennart Forsgren håller igång honom för att han inte ska slappna av. Ut i banan kommer Lady Snärt med en blixtrande slutstöt, men hon är ju för sent ute. Rival Damkar vinner en imponerande seger. Ja, här Champions Stig och Johansson har ännu inte vunnit något lopp idag, men här har han möjligheten bakom favoriten nummer 7 Canigia, som är en fin häst ur. Ja, hon var ute på V75 senast på Axvall och då slog hon ju av Catch a Fire med Erik Adelsson med 3-4 längder och var alldeles okörd i mål och vann.
Här öppnar Caniggia från sitt så kallade springspår, spår 7, väldigt bra, prickar starten nästan perfekt. Runt för galopp för 5, That's the Look, borta är också Christian Nylanders styrning i loppet nummer 13. Man Queen Quality, galopp också för 14, How Nice och 3, Sugar Pearl. Ett par galopper här inledningsvis där favoriten 7, Caniggia, tryggt har placerats i ledningen av Stig och Johansson. Har i sin rygg nummer 6, Choice Brick, där bakom 1, Cindy Schmidt. Ja, Dan Widegren bakom Choice Brick höll upp sin, tog upp sin häst lite grann och släppte ner Stig H. Widegren ville säkert ha vinnarhålet bakom Caniggia. Den här Choice Brick som ligger i vinnarhålet är ju en humörhäst som inte allt för ofta bjuder till, men kanske gör det när de får den här resan. Caniggia har fått öppna första 500 meter efter 1.17,5. Tassar på lätt där framme. Caniggia som just nu står i knappt 3 gånger i odds. Hästen som kommer tuffande i andra spår utan rygg. Det är nummer 2, Catch a Fire. Blåklädd kusk Erik Adelsson. I ryggen på Catch a Fire. Där hittar vi nummer 4, Santa Girl, Olle Goop. Där bakom Santa Girl som tredje häst i andra spår. Nummer 10, Racing Lady med Robert Berg. Så ser det ut när det är 1200 meter kvar av loppet. Ut på sista långsidan, 700 meter från mål. Efter den lugna inledningsvarvet 19 så tycker jag att Stig och Johansson trycker upp tempot själv där framme. Det kommer att bli tungt för hästarna där bakom att göra någonting. Som fjärde häst i andra spår, fjärde par utvändigt, där hittar vi en av favoriterna, 9, Ida Briljant. Den läckra hästen som gjorde det så bra på Åby senast. Men hon har ju långt fram och det är ett tufft tempo där framme nu när de är inne i sista kurvan. Mindre än 400 meter kvar så är det Caniggia för 2, Catch a Fire. I ryggen på ledaren smyger 6, Choice Brick. Så Olle Goop lyft ut 4, Santa Girl. Ännu längre ut försöker 10, Racing Lady och 9, Ida Briljant. Så ser det ut när upploppsklockan ringer. Här kommer favoriten 7, Caniggia. Hon har ryckt undan från fältet. Hon har skaffat sig ett par längder till godo. Stig och Johansson påminner henne om stundens allvar. De andra försöker ut i banan men saken är klar. Caniggia nummer 7 tar hon snabba sista stegen in mot mål. Hon vinner en mycket, mycket lätt favoritseger här i den fjärde avdelningen. 7, Caniggia, Stig H. Johansson. Ja, nummer 7, Caniggia, vann före 1, Cindy Schmidt och 8, Smoky Song Country. För talarna, nummer 6, Madsson, Jocko Persenen i sulken. Jag har sett många lyckliga ägare här på Solvalla idag och du kan bli en av dem lyckliga snart du. Du äger en 20-del i den här hästen. Ja, det är ju redan att få in en häst i V75 är ju stort för en hästägare och ändå större är det ju att få med den i finalen. Om man dessutom har en som faktiskt har chans i en final så är det ju otroligt stort. De är iväg och Madsson är snabbt ur startgroparna medan det börjar sämre för nummer 1. Och galopp! Det galopperar Madsson på väg mot ledningen. Galopp också, höll jag på att säga, från nummer 1, Solar Flare, som tappade 20-30 meter. Och Madsson, favoriten, ställer sig inte. Han kommer inte att ha med detta att göra idag. Mycket överraskande tog istället nummer 2, Quantico, hand om ledningen. Var i sin rygg, hur han nu kom dit. Nummer 11, Archer IT, från ett besvärligt läge. Det är en dryg 40-åttare det. Fram i spåren är på väg nummer 9, Don Active. En mycket överraskande inledning på det här loppet där 2, Quantico, kommer fram till första 500 meterna där som han har öppnat på 1.20. Vi får kontrollera min klocka där när 9, Don Active tar över ledningen. Kanske en aning bättre än 19.5 första 500 meterna på 9, Don Active, som då leder före 2, Quantico. Utan rygg hänger 2, Monrache. Var har du Madsson nu då? Ja, han ligger 40-50 meter efter klungan så att han är borta. Och det var förresten första gången jag har sett någon försöka gå snabbt med Madsson i starten. Och det visar ju sig att det klarar han inte. I varje fall inte än. Det är en galopp för till när det var 13-50 meter kvar. Det var 5, Florida Money, som gjorde bort sig. Upp till första varvet där jag trycker om min klocka. Då är det prick 1.20 på nummer 9, Don Active. Första attacken då bakifrån kommer från nummer 7, King Leopold, Gunnar Melander. Drar med sig sin rygg, nummer 10, symbol blå. En meter kvar då, 9, Don Active i ledningen, har i sin rygg nummer 2, Quantico, som jag inte trodde skulle släppa ledningen. Utanpå där hänger som trea i andra spår nummer 3, Monrache.
för ett tufft tryck där framme tycker jag. Ja, men Don Active har ju visat tidigare att det här är en riktigt bra häst och han har fått svåra resor tidigare i V75 och nu är han i spetsen och det kanske kan räcka ända hem. Men det är ju Don Active som just nu står i nästan 10 gånger i odds, men det är relativt bortglömd på bland 40-spelarna, V75-spelarna ska jag säga, och rensar igen. Hårt tempo in i kurvan med 9 Don Active för 3 månader sker där utanpå, fick plötsligt 7 King Leopold problem och tappar meter i ryggen på ledaren, har 2 Quantico och fortfarande krafter kvar ut i banan, försökte attack från 10 Symbol Blå, men de var långt fram. In mot upploppet då, här har 9 Don Active bara 200 meter kvar. 3 Monrachet försöker utanpå ledaren, 2 Quantico har krafter kvar i ryggen på ledaren men kommer ju inte ut. Det är 9 Don Active som länge på steget där mitt på upploppet och sticker undan det som behövs. Quantico får lucka men det är för sent, han får nöja sig med andra platsen. Monrachet blir 3:a. Segern till nummer 9 Don Active och Sundberg. Råstark. Jag tittar på nummer 11 Lone Mover som är turordningshäst. Nummer 11 Lone Mover som körs av Per Lennartsson och alltså är Lars Molins dubbeldrag i det här loppet. Lone Mover, Uno, gräsklipparen. Får se om han klipper gräset med de andra här. Ja, han låg ju 6:e par utvändigt senast på Riksfemman här på Solvalla och gjorde ett väldigt fint sista varv och vann. Favoriten Check It Out nummer 6 med Anders Lindqvist i sulken fick vi också en glimt utav. Jag noterar att det är galopp för nummer 12 Proud Pint och övriga felfria från start. Check It Out som jag trodde skulle ta ledningen tappade lite grann av första biten, så är också galopp i kurvan för Christer Nylanders sista halmstrå för att ta sig till V75-mästaren. Han kör nummer 4 King Melody som är borta. Och galopp också för Lawn Mower, Lasse Molins drag, och därmed tror han också få problem här. Check It Out mot ledningen kommer att utmana nummer 3 Go Get Somalia och kommer väl att få ledningen, va? Tuff körning är upp mot första 500 meter och då sitter favoriten 6 Check It Out i ledningen, första 500 som öppnas efter 1.17,5. Redan då 5 His Madison. Nu körs du nog. His Madison nummer 5 försöker få ledningen från Check It Out. Där har vi ryggen på ledaren 3 Go Get Some Molly. Hästen som gottas åt detta, det är nummer 1 Arabian IT som gynnar av hårt tempo och som nu har fått positionen som alla längtar efter, andra på utvändigt. Ja, en som gottar sig också nummer 8 Endless Vacation som har ryggen på Arabian IT. Så att vi får se. Det här blir nog en häftig speeduppgörelse till slut skulle jag tro. Mot första varvet då med ledaren, där trycker jag min klocka och konstaterar att tempot är konstant i en 17,5. Snart bara varvet från mål då, drar vi då med 6 Check It Out i ledningen, inryggen på ledaren 3 Go Get Some Molly. Utan på ledaren 5 His Majesty, där bakom perfekt placerad nummer 1 Arabian IT. I ryggen på Arabian IT nummer 8 Endless Vacation, där bakom också värmlänningen 7 Boots Suit. Så ser det ut när hästarna är på väg ut mot sista långsidan och vi ska komma ihåg att det här har varit tuff körning. Det innebär att det kommer att bli trötta hästar till slut. Jag tror att Stigo inte har mycket kvar i gåget som håller. Det verkar som man inte kan hänga med invändigt där. 7 i hotsjut galopperar bort sig och försvinner ur loppet. Tuff körning på långsidan då. Det är nummer 1 Arabian IT som utnyttjar sin styrka och som är på gång ut i spåren. Försöker hålla sig ut i tredje spår av nummer 5 His Majesty. Det är bakom också Endless Vacation. Galopp för 3 Go Get Some Molly. Här kommer då Check It Out nu under hård press från 1 Raven IT. En 6 oddsare som ser kanonfin ut just nu. Där bakom smyger också Endless Vacation. På gång i spåren kanske också längre bak nummer 10 Chichen Itza. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Nummer 1 Raven IT har ryckt undan. Är framme sig 8 Endless Vacation som ställer en allvarlig fråga mitt i banan. Det är 1 Raven IT eller 8 Endless Vacation. Just nu sitter Johanni Partanen still på nummer 1. Det är hårt i mål. Vi tar och tittar på det där en gång till tror jag. Ja, hur gick det egentligen? Johanni Partanen kör nummer 1 Arabian IT. Han tittar sig ut och tar vid ingång till upploppet, drar tussan ur öronen på sin häst, påminner om någon stundens allvar, upptäcker att nu närmar sig nummer 8 Endless Vacation. Arabian IT sträcker på sig där framme. Partanen, ung ärgirig tränare, har hela tiden kontroll på hela, men det blir ju knallhårt fram mot mållinjen. Båda hästarna passerar mållinjen. V75-mästaren bland de 12 som har kört V75 bäst under året. Här sitter Helen bakom andrahandsfavoriten nummer 2 Dart Boss som alltså ger 166 000 kronor till 82 vinnare enbart på 7-1. Det här är bronsdivisionens final, samma distans som tidigare 2140 meter och de är iväg.
Favoriten Sebban från springspår börjar på sämsta tänkbara sätt. Jag vill påstå att favoriten är borta. Rejäl galopp för 7 Sebban som försvinner. Istället snabb start från nummer 1 Sonita Raid, en av de 4 miljonhästarna i loppet. Får utvändigt snabbt nummer 6 Quick Dealer, så galopp för Sonita Raid. Överlåter ledningen till 10-åtsaren 6 Quick Dealer. Jag tittar på Helen Johansson bakom Dart Boss. Hon har tagit Dart Boss försiktigt och utnyttjat att hon hade andra spår i starten och får väl ungefär tredje par utvändigt någonting. Hon kör ju väldigt väl den här tjejen, Helen Johansson, får ofta bra placeringar i fälten. Det är nummer 3 Time Bell, Robert Berg som, förlåt, det är nummer 5 Otto Neville ska jag säga, med Bosse Näslund som sänder mot ledningen efter 600 meter. Första halvvarvet öppnades efter 1.17 och då sitter 8-åtsaren Otto Neville, Bosse Näslund, lite överraskande i ledningen. Leder för 6 Quick Dealer. Något överraskande inledning på detta loppet, och då ser jag att Helen Johansson med sin välkända numera blåvit röda dress har lyft ut nummer 2 Dart Boss i banan och kommer på väg fram i banan, drar med sig nummer 8 Baltic Lover. Det här var nog ingen utveckling som Helen Johansson önskade sig. Alla de som låg framför henne i andra spår gick plötsligt in på innerspåret och där sitter hon i dödens. Det är sånt som kan hända med, i travlopp. Vi har en öppning första varvet, lite bättre än 1.17. Ute på slutrundan då med 5 Otto Neville i ledningen. I ryggen på ledaren sitter 6 Quick Dealer. Utvändigt utan rygg hänger då nummer 2 Dart Boss i ryggen. Där perfekt placerad nummer 8 Baltic Lover. I tredje par invändigt hittar vi 4 Junior League tillsammans med nummer 9 Maiden Soldier, grönklädd Åke Svanstedt. När kommer första attacken, där kommer nummer 3 Time Bell till angrepp. Nu är han på gång i alla fall, Robert Berg från Bergsåker med tredjehandsfavoriten Time Bell. Tuff tempo då när 500 meter återstår. Dart Boss har själv lagt tempo på det hela. Trycker bestämt nummer 5 Otto Neville. Jag tycker en sensationell utveckling är att Sebban har blandat sig i det hela igen. Mycket överraskande trots sin startgalopp. Här kommer Sebban i fjärde spår in mot upploppet och går ett helt makalöst lopp. Den här Otto Neville som leder kallnade sista 100 senast. Får se hur det går idag. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Otto Neville under press från Helen Johanssons dartboss. Och jag tycker att Helen har kopplat greppet. Jag visste om det. Hon har en halvlängd i bordet just nu. Håller igång dartboss som bara kliver undan och kommer att greja det. En härlig slutkläm för Helen Johansson på det här året. Dartboss heter vinnaren i den sista avdelningen. Dartboss som har nummer 2. Jag får väl säga dubbel.